Benbrott och andra brott En morgon ringer telefonen hemma hos Bamse. Det är Pontus Kask, traktens polis, som frågar om Bamse kan hjälpa honom. Självklart, svarar Bamse. Vad har hänt? Jag tror att jag har brutit benet, klagar Pontus. Jag cyklade in i staketet vid polisstationen. Pontus Kask är på sjukhuset och väntar på att doktorn ska undersöka hans ben. Kanske kommer han inte att kunna jobba på länge. Lisen från Badköpings polisstation kommer att hjälpa dig, berättar Pontus. Du får följa med henne en dag, så att du lär dig. Så spännande, säger Bamse. Det passar nog mig att jobba som polis. Jag gillar ju att hjälpa andra. Innan han går äter Bamse en burk av dunderhonungen som gör honom till världens starkaste björn. Vad gör polisen? Polisens uppgift är att hjälpa och skydda människor. De jobbar för att alla ska känna sig trygga och för att hindra farliga händelser och att människor begår brott. På polisstationen När Bamse kommer till polisstationen är Lisen redan där. Du får låna den här, säger hon och ger Bamse en mössa med polisens märke på. Själv bär Lisen byxor och jacka i mörkblått med en ljusblå skjorta under. Kläderna kallas uniform och gör att folk som möter Lisen förstår att hon är polis. Lisen har också ett bälte där hon kan fästa saker så att de finns nära till hands när hon de behöver dem. Där finns plats för batong, handbojor, kommunikationsradio och pistol. Lisen har sitt hår uppsatt i en tofs och på fötterna har hon svarta kängor. Man måste se prydlig ut när man jobbar som polis, säger hon. Utrustning och kläder det finns många olika slags poliser och deras arbeten kan vara väldigt olika. Därför skiljer sig deras kläder och utrustning också åt. Till exempel behöver en fjällpolis, en sjöpolis eller en polisryttare annan utrustning än en trafikpolis. Polisbilen Lisen visar Bams i polisbilen. Den är vit med gul och blå reflexdekor som syns bra i mörkret. På taket sitter varningslampor som kan blinka när bilen måste köra snabbt. Den har också en siren som varnar med ett högt ljud. ”Vi kör en runda så att du lär känna bilen”, säger Lisen. Men när hon startar motorn minns hon att hennes mössa är kvar inne i huset. ”Jag är strax tillbaka”, säger hon. När Lisen är borta hittar Bamse ett reglage på instrumentbrädan som han blir nyfiken på. ”Det är väl inte farligt att prova”, tänker han. Iiiuiuu, skjuter sirenen och blåljuset på bilens tak börjar blinka. Bamse blir lite förskräckt. Han ser Lisen komma skyndande mot bilen. Hon pratar i sin kommunikationsradio och ser allvarlig ut. Är hon arg på honom? Förlåt, säger Bamse. Det var inte meningen. Det gör inget, säger Lisen. Det passar bra. Gör det, säger Bamse förvånat. Ja, det kom just ett larm! Fru Gås har haft inbrott i sitt förråd. Vi får genast dit! Sirener och blåljus Sirenens höga ljud och blåljusets blinkande är till för att varna. Någon har larmat och polisen behöver komma fram snabbt. Då ska vi andra lämna plats. Gå inte över gatan när det kommer ett utryckningsfordon med blinkande lampor, även om du har grönt ljus.